Tjena, nu ska ni få pyssla med mig, Bella. Och vi kommer idag pyssla såna här små nyckelpigor. Så det du behöver är papper, penna. Om du vill ögonen så måste du inte använda och bara måla. Du kan välja att använda knappar eller något annat till det också. Så det du behöver för att kunna göra det är sax, papper. Du kan välja vilken färg det vill vara och sen lim. Så då om vi börjar med att klippa själva kroppen. Så då börjar vi klippa här. Det behövs 2 remsor. Då har jag 2 stycken. Så är det smart om man gör ögonen direkt. Så då har jag valt att jag ska bara ta några sådana här små ögon. Ska jag limma på dem. Så då väljer jag ungefär vad jag vill ha dem. Hallå allihopa, Frasse här. Vet ni? Har ni hört den där jätte... Alltså den är så kulig alltså. Har ni hört den där jätteroliga storyn faktiskt om det här staketet? Ja, staketet. Nej, okej. Okay. Nej, men då hoppar vi över där istället. Ja, vi hoppar över staketet. Och så var det lite kul. Hejdå! Jasse här. Så då ser det ut så här. Så rullar jag ihop den och väljer hur stor eller liten jag vill ha den. Så vill jag ha ungefär så här. Då sätter jag på lite lim. Så det ser ut ungefär så här. Nu åker den upp lite. Då får man sätta på lite mer lim bara. Så får man trycka åt så det sitter fast. Så har vi huvudet. Sen är med kroppen, då kan man välja att ha lite större. Som gör så att den blir lite rundare, så här. Så kan man kolla lite, bara, blir det här bra? Ja, om jag tycker det så kör jag på det här. Och så limmar jag. Sen så är det dags att klippa själva vingarna. Och då är det bara att klippa en cirkel. Ni får välja om ni vill ha stora eller små cirklar på den och själva vingarna. Så då om vi tar en penna här bara. Så ritar jag lite cirklar. Man kan välja om man vill fylla i dem som här eller om man bara vill ha själva cirklar. Sen så klipper man dem i 2 delar. Och så ska man limma på dem. Sen så limmar man på huvudet. Oj, nu åkte ena ögat av så då får man ta på lite mer lim. Så får man trycka fast det. Sätter jag på lite lim. Och sen sätter jag på kroppen där jag vill ha den. Och då är jag klar med en nyckelpiga. Så får ni välja lite färger och storlekar på dem. Så det var allt för mig. Vi ses senare. Hej alla, nu är det dags för bibelvers. Och idag läser vi från Johannes 3:16. Där står det. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att den som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Vi tar det igen. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att den som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Allihopa och varmt välkomna till Söndags Kulplay. Det har blivit dags att kika dagens bibelbox och se vilken person det är som gömmer sig här inne och som vi ska prata om. Vi tar och öppnar. Det är alltid så spännande. Aha! Ska vi se, det är Adam idag alltså.
Ja, ni kanske är några som har hört talas om honom innan. Det tror jag faktiskt. Det är ju faktiskt så att Adam, han var den första människan som Gud skapade. Den allra, allra första människan. Så han kan man säga, han är ju faktiskt den enda personen som inte haft någon mamma och pappa. Så det var Gud som skapade honom. Och Adam, han fick leva här på jorden. Som ja, men Gud också hade skapat. Och han fick i uppdrag att ta hand om allting som levde i havet, i luften och på jorden. Och han till och med namngav alla djuren. Men trots allt det här så upplevde Gud att han behövde ha en annan människa. Att han var lite ensam. Så därför skapade Gud Eva. Och Eva och Adam, de levde tillsammans i en underbar trädgård. Och i den här trädgården så fanns det jättemycket god frukt och det fanns massa fina träd. Och Gud sa till dem att de fick ta vad de ville. Förutom frukten som växte på ett särskilt träd som kallades för kunskapens träd. Och de levde där och hade det jättebra och hade en bra relation med Gud. Men en dag så kom djävulen. Som en orm gjorde han. Och han lurade Eva till att äta av den här frukten. Och Eva delade också med sig till Adam. Och när de gjorde det här så kom synden in i världen. Och vi kunde inte längre ha samma nära relation med Gud. Och Adam och Eva, de försökte smita från det. De tog inte på sig ansvaret att de hade ätit den här frukten utan skyllde ifrån sig. Men trots allt det här så älskade Gud fortfarande människan och han hade ju faktiskt en plan för att hur han skulle lösa det och få en nära relation med människorna igen. Vilket man kan säga att hela Bibeln egentligen handlar om. Det är det viktigaste budskapet. När vi ber till vår Gud i Jesu namn, då kan under ske. Inget är för stort, inget är för smått, för vår mäktiga Gud, ja vår Gud har all makt. Du behöver inte vara rädd. Allt är möjligt, allting är möjligt, allt är möjligt för vår Gud. Allt är möjligt, allting är möjligt, allt är möjligt för vår Gud. Jesus är här vid din sida för att hjälpa dig. Varje litet steg Jesus han går med, han känner dig så väl, för vår Gud har all makt. Du behöver. Men vad kan vi egentligen lära oss om Adam, kan man undra? Jo, det vi kan lära oss är ju faktiskt att Adam skapades till Guds avbild. Så det betyder alltså att han skapades liknande Gud, kan man säga. Och eftersom vi alla kommer ifrån Adam, han är egentligen allas vår pappa, kan man säga, den första mannen som leder på jorden, så är vi också lika Gud. Vi är också skapade till Guds avbild. Vi kan också lära oss att vi alla behöver umgås med andra människor för att må bra. Adam mådde inte så bra innan Eva fanns, utan då var han väldigt ensam. Och vi kan också lära oss att det är viktigt att följa det Gud säger. Gud sa att de inte fick äta av frukten, men det gjorde de. Och då blev det väldigt problematiskt. Så att man ska lyssna på vad Gud säger, för det är faktiskt väldigt viktigt. Och sist men inte minst så kan vi lära oss att det är viktigt att man erkänner sina misstag. För vi alla gör misstag ibland, men det är bättre att erkänna dem än att skylla ifrån sig på någon annan. Ja, det var lite vi kunde lära oss om Adam. Men jag tycker att vi tar och ber lite kort tillsammans. Tack Jesus för att du har skapat oss människor till din avbild. Tack Jesus för att du älskar oss var och en. Och tack Jesus för att du förlåter oss trots våra misstag och vår synd, Herre. Jag tackar dig för att du gjorde en annan väg så vi fick en relation med dig igen. Tack Jesus. Amen. Tjena kidsen, Lasse Laga här. Jobbar lite extra som vaktmästare nere i på söndagskul. Jag tänkte om jag skulle ta och utmana er i en liten tävling. Så jag tog med en,
En näve av det godaste som jag vet alltså. Socker. Men jag tänkte inte jag skulle äta någonting den här gången. Utan utmaningen är att man ska bygga ett så högt torn som möjligt. Och det får man ha ett försök på sig bara. Och man ska alltså bara bygga dem på varandra, va? Är ni med? Så hämta sockerbitar. Och sen så bygger vi på så mycket vi kan. Men det gäller att sluta i tid innan det rasar, va? Som ni ser så börjar det bli lite snett här. Så nu börjar jag bli lite nervös, va? Och vi gör så här, va? Man får två försök. Och sen så det andra måste gå ännu snabbare. Och jag stannar på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitar. Kan du slå 7 bitar? Försök. Ha det!